ska komma hit och kanske besegra Djurgården, men det har varit lite bättre än vad tabellen visar. Och vi ser tifot med Stockholmsstadion, stadshuset och så vidare. Hur mår Djurgården, Jonas Eriksson, just nu? En seger på tre matcher för Magnus Erikssons lag. Ja, man ska ju veta att Göteborg på hemmaplan är en match man måste vinna om man ska hänga på den här allsvenska topptåget som börjar rulla iväg lite långsamt. Känns det så att efter bara tre matcher? Ja, men verkligen. Framförallt Göteborg har 0 mål, 0 poäng. Det är ett bottenlag, även om Göteborg och bottenlag inte klingar i samma mening alla gånger. Men det här måste vara 3 poängare. Okej. Okay. Magnus Eriksson med matchens första hörna styrs vidare och kan till slut boxas undan. Benediktsson tas in i straffområdet igen, fastare på gången och till slut är det bort. Hampus Findell. Ja, i allt fokus vi har haft på målvakter som inte kan spela, reservmålvakter som står istället, så är det där sämsta tänkbara start för Benediktsson i den här matchen. Han får ju ta på sig det här målet. Man har lyckats avstyra i första läge. Att den boxar den rakt upp i luften. Lenius hittar fram till Berg. Kommer du läget lite grann. Kommer avslut här istället. Benediktsson räddar returen utanför. Som sig själv, det märks. Passningen, Johansson tvingas bakåt visserligen av Norlin och serverar den här bollen för Olsson mot Vajo som kommer ut. Ja, det ska till någonting sånt. Känslan just nu för att IFK Göteborg ska få de heta målchanserna. Den här går inte av för Akko, den här chansen. Nej, verkligen inte. Det är en slumpsituation som uppstod. Piotr Johansson, visst, han har vunnit bollen där. Han ska inte sätta den i blindo i det läget när det är en massa gulklädda långt framme. Men det är som du säger, är det någon väg in i matchen utöver fasta situationer och hög press, ja, då är det väl det här. Nämligen lårande erbjudningar. Här kommer nästa test för Benediktsson i den 41:a minuten. Det är ett rejält test. Ja, det kan man lugnt säga. Karlén väldigt i skenet av den första halvleken. Väldigt positiva minuter för IFK Göteborg här efter paus. Här kommer läget för kvitteringen. Findell har trätt fram den här bollen och det är ett brett Djurgårdenanfall på väg för Wikheim. Men Gustav Wikheim. Salomonsson får en tackling, berövas både balans och boll av Elias Andersson. Berg, Eriksson, högerfoten, väljer att inte skjuta. Här kommer läget för Berg! Dessutom Hilton måste upp med bollen nu. Här kommer den långa bollen upp mot Berg och Danielsson som går i clinch med varann. Gracia rensar undan till ett inkast. Det är det sista som händer. Djurgården vinner med 1-0 mot IFK Göteborg som fortfarande står på 0 poäng på 0 gjorda. Ja, Hampus, vi börjar med det roligaste. Berätta om målet. En trasslig situation vad jag minns det, och satt i efterhand nu och får en bra mottagning och försöker bara få sen mitt skott på mål och den sitter väldigt bra, så väldigt skönt. Känslan när den går in? Ren glädje och eufori, bara liksom tappar det helt och försöker bara fira med mina lagkamrater, men jag kanske puttar bort någon, men det var väldigt, väldigt skönt. Matchen är stort då, hur var den? Jag tycker att första halvlek så spelar vi en väldigt bra fotboll. Jag tycker att vi låter inte dem komma ur sin planhalva och vi maler ner dem. Sen i andra halvlek så blir det en lite öppnare match och vi har även några bra lägen att punktera matchen. Men tyvärr gör vi inte det idag, men det är liksom skitsamma nu när vi står här med 3 poäng. Vad är det som gör då att det blir jämnare i andra halvleken? Jag tycker att de steppar upp lite grann och spelar en bättre fotboll än vad de gjorde i första halvlek och ändrar några taktiska grejer så att vi får lite problem där. Men i det stora hela så tycker jag att vi ändå gör en okej match och väldigt bra genomförd från samtliga och skönt att vinna en sån här match.
Och ni ändrade taktiken lite också idag när Rasmus, jag vet inte om det var på grund av att Rasmus var borta eller att ni mötte Göteborg? Ingen aning faktiskt. Jag önskar jag kunde svara på din fråga, Wille, men tyvärr är det inte jag som är tränare. Men, nej, men jag tyckte att det funkade bra. Vi känner till varandra, vi som spelar, och alla gör det superbra på sina positioner. Så att, väldigt bra. Ja, du kan få berätta vad ni gjorde för ändring. Vi drog ner en mittfältare så att vi spelade med två lite mer balanserade och Oliver som tia. Och det tycker jag funkar galant. Och för egen del då, hur trivs du i den rollen? Jag har spelat den rollen tidigare och tycker väl att det är en skön roll att spela i. Man får mycket boll och man får vara med och kriga och kämpa och tackla lite. Så att, där tyckte jag att jag var helt okej då, och det var väldigt skönt. Ja, din insats idag, Thomas Lagerlöf hyllade dig på presskonferensen. Ja, det glädjer mig. Det är kul att höra, men jag tycker att det kändes bra från första början. Jag har som sagt inte spelat där på ett tag och droppa ner ett hack och försöka anpassa det spelet lite mer. Men jag tycker jag kom in i det bra och vann en del boll och fick ta ett del stryk. Men det är sånt som hör till. Tackar. Ja, Viktor, hur skönt var det att vinna över Blåvitt idag då? Väldigt skönt. Framförallt studsa tillbaka och få med oss tre viktiga poäng. Och en väldigt, väldigt välförtjänt seger. Ja, det tycker jag. Vi borde satt dit någon till kanske. Jag hade någon vika i Oliver. Så att, men det kommer. Vi skapar lägen och... Ja, som du sa, vi borde ut något till. Vad sa ni till varandra i paus efter en bra första halvlek? Nej, att inte tumma på något mer, att fortsätta egentligen att göra det som vi gjorde i första halvlek. Sen så blev vi kanske lite låga och de flyttade fram mer folk och blev jobbiga så. De skapade några bra lägen också. Vi kämpar på, krigar på och vinner till slut. Lite taktiska förändringar idag inför matchen. Hur var det för dig och vilka var de förändringarna? Vi vände ju på mitten istället, spelade med en tia och två lite mer sittande, om man får kalla det så. Jag tyckte det kändes bra. Pressen funkade bra och det blir lite lättare att ha någon att länka spelet med. Om man får den så har man en som är ganska nära. Så att, jag tycker vi hade stundtals ganska bra och vi skapar ganska många lägen på det. För egen del då, hur är det att möta IFK Göteborg? Nej, alla vet det. Det är speciellt såklart. De har det tufft nu, men det var jävligt skönt att vinna. Och vi behövde den här segern och den här energin med oss framåt här nu. Och nu väntar Degerfors borta på måndag också. Ja, det blir roligt. Så det är bara att ladda batterierna, göra en bra vecka här så att man är redo för nästa fight och... Vi har inte vunnit där på två år nu, så att det är nog dags att vända på den steken. Men först hockey. Det blir det. Så där då hälsar vi varmt välkomna till presskonferensen efter Djurgården-Göteborg. En match som slutar 1-0 till Djurgården. Och vi inleder med att ge ordet till Göteborgs tränare William Lundin. Varsågod. Yes, jag får börja gratulera Djurgården 3 poäng. Tycker vår första halvlek är... mindre bra. Vi hamnar i trubbel efter att sätta in mål efter 4 minuter. Och det har vi gjort tidigare, men det här tycker jag gången vi blir stressade och det kommer så pass tidigt så att vi blir stressade med bollen och vi tappar bort bollen när vi vinner och inte riktigt kommer ur deras grepp. Så att första halvlek är vi mindre nöjda med. Andra halvlek tycker vi är bättre och får tryck på dem och kommer in i sista tredjedelen i straffområdet mycket oftare än vad vi gjorde första halvlek. Skapar 2-3 riktigt heta lägen. Men det där sista momentet vill ser inte riktigt just nu och vi förlorar med 1-0. Stort tack. Varsågod Thomas. Tack. Jag tycker att den analysen stämmer från Göteborgs perspektiv, så den är egentligen omvänd från vår sida. Vi är en bra första halvlek, har bra kontroll på det mesta. Några bolltapp eller förlorade dueller som leder till något halvläge så för dem, men det känns mer som att det är de gångerna vi dräller lite med bollen som det ens är i närheten av att de ska skapa någonting. Andra halvlek börjar vi inte bra, passivt första 5-10 minuterna, men sen så stabiliserar vi har bra kontroll och skapar ju mängder med lägen även i andra halvlek. Så att avslutstatistiken här ser vi någon 22-4 eller något liknande. Det är helt otroligt att vi inte gör fler mål idag. Det är antingen har man en målvakt som placerar sig väldigt bra eller så behöver vi bli lite vassare i våra avslutsmoment, för det måste bli fler mål när man skapar så mycket lägen som vi gör idag.
Men så länge vi tar oss dit så finns det ju möjligheter att det kan bli fler mål någon annan dag när det lossnar lite. Jag tycker jag är en bra fotbollsmatch och jag vet att förstår att Göteborg har det tufft just nu, men jag tycker de har haft en del oflyt som inte har fått poäng med sig sina andra matcher, men idag tycker jag snarare att de har tur att det inte blir större siffror, för det skapades betydligt fler målchanser åt det hållet. Så jag är väldigt nöjd med vad vi presterar ut idag. Tack för det. Då finns det möjlighet att ställa frågor till tränarna och gör det gärna i mikrofonerna så att vi får in det i sändningen. Någon som har en fråga? Thomas, om du vill lyfta fram någonting som funkar i den här matchen som inte funkade mot Sirius eller HBK, vad väljer du då? Mot Sirius var det väldigt lite som funkade, mer än att vi höll nollan och spelade av andra halvlek hyfsat stabilt med en man mindre. Mot Halmstad var det en hel del som funkade, men den stora skillnaden är att vi kommer till klara lägen idag. Vi har skapat målchanser på flera olika sätt. Får in många spelare i boxen när det behövs och vi är snabba och tas till avslut när vi vinner bollen och Göteborg är utspridda. Så att variationen och rytmen i anfallsspelet är betydligt bättre än de tidigare matcherna. Thomas, du pratar om målskyttet, att ni skapar mycket läge men att ni inte får in helt enkelt. Edvardsen tror jag inte har ut mål sedan i september i Allsvenskan. Jag tror att det är väl mellan 8-10 matcher sedan han gjorde mål i Allsvenskan. Ser man det på honom, tycker du, att han inte har den här känslan i sig just nu? Idag skapar vi ju lägen, så att då kommer det komma. Och jag vet, ni har väl koll på statistik, men man brukar väl snitta kring tvåsiffrigt i varje fall i Allsvenskan. Så att det betyder att det finns ordentlig potential när det väl lossnar. För att idag tog han avslut när han fick chansen. Det har varit en del tveksamheter tidigare, att man tar en extra kontrolltouch och sådana saker. Men idag tyckte jag Viktor tog de lägena han själv fick och han satte upp andra när det var läge till det. Så att spelar vi som skapar så mycket målchanser som idag, så är jag inte det minsta orolig. Det är värre när bollinnehav inte leder till målchanser. Skapar vi så pass mycket målchanser, då kommer målen och komma även från forwards, övertygad. William, vad tycker du att du får ut av Marcus Berg i de här första matcherna i årets allsvenska och idag? Jag tycker att vi har det sättet vi har korrigerat vårt spel med, att spela han längst fram som nummer 9, att vi kan hitta upp passningar till honom så han kan vara med i längsspelet. Det var fart runt honom, både Norlin, Markovic och även Sebastian Olsson. Att få upp bollen till honom i den fasen vi tycker han är bäst, att kunna skarva vidare, bli stöd mot honom och sen kunna gå i nästa attack. Sen gör en okej insats idag, men det är klart att vi känner att vi kan få ut ännu mer. Delar du bilden att Marcus Berg är väldigt långt ifrån i år jämfört med vad han levererade i fjol? Jag kom in i december, januari, så jag ska inte recensera hans insatser förra året, utan jag koncentrerar mig på 2023 och vad vi har fått ut av honom det här året och hur vi ska få ut ännu mer. Hur ska ni få ut ännu mer av honom? Ja, det var det vi pratade om innan, just att involvera honom i speluppbyggnaden. Sen så tycker vi att vi kan få med honom ännu mer in i straffområdet när vi väl kommer in i sista tredjedelen. Han är ju runt offside-linjen när vi kommer runt på kanterna som vi gör. Kanske inte lika ofta idag som vi gjort tidigare matcher. Men just att han har näsa för mål och tyvärr har inte fått ut det just nu de här fyra matcherna. Sista fråga från mig idag. Nu har ni inlett Allsvenskan här med fyra raka förluster. Ni har fortfarande inte gjort mål. Hur har IFK Göteborg lyckats försätta sig i en sådan situation? Ja, jag är mer intresserad av att prata om dagens match och prata om vissa saker som gjorde bra och vissa saker vi behöver göra bättre. Men det är klart att det inte är den här starten i Allsvenskan som vi ville ha när vi gick in i den. Men det var som jag sa i en tidigare intervju, att det som är positivt just nu, och det är väl det enda som är positivt egentligen, det är att gruppen, spelarna och ledarna jobbar stenhårt varje dag. Det finns inga genvägar att ta sig ur den här dåliga trenden vi är inne i, och det är bara hårt som gäller för att vända på den. Ni spelar Hampus Findell i han får spela på en annan position idag såklart, med tanke på att Kyll inte kunde vara med. Vad säger du om hans insats generellt sett? Ja, generellt är han en fantastisk fotbollsspelare, och specifikt idag så var han väldigt, väldigt duktig. Vi snurrade runt mittfältet lite och lät Oliver spela mer som tia. Funkade bra, Oliver togs in och skapade mängder med målchanser och Hampus blev delaktig i speluppbyggnaden. Så att det hade kanske funkat lika bra att spela med det mera platta mittfältet också. Men det kändes som att det var en
fungerade bra och Hampus var väldigt duktig. Ja, fråga till Thomas först. Fallenius fick starta idag igen. Vad är det för egenskaper som gör att han har slagit sin elvan och vad säger du om honom som spelare? Vi tror definitivt att det finns en otroligt mycket mer en större potential än vad ni har sett hittills. Han har bra driv, jobbar stenhårt. Det är en av de som springer mest varje match och det är bara där då har du ganska mycket på plats. En snabb spelare som springer mycket. Dessutom lyhörd och anpassar sig efter vad vi säger och vad hans medspelare säger. Så han lär sig saker för varje vecka och lär känna sina lagkamrater mer och mer. Han har inte varit här så länge. Så att, det finns mycket där och han gör det bra redan nu, men jag är övertygad om att det finns ännu mer framöver. Fråga till William också. Vore det inte skönt för er och för spelargruppen att få någon klarhet i de här situationerna med chefer och sportchefer och tekniska direktörer och vem som ska leda laget på sikt också, eftersom den här processen drar ut mer och mer på tiden? Vi förhåller oss till det som vi har fått till oss. Att när information kommer så kommer den komma. Och vi som attackerar nästa match, precis som vi gjort oavsett egentligen. Både jag och Alexander ihop med tränarsobben och ledarna. Så att vi förhåller oss till det vi har fått info. Och kommer ny info så tar vi det då. Men det är inte det som stör på något sätt. Utan vi kan koncentrera oss på varje träning, varje match. Och det är det vi gör för att få ut det bästa här nu. Ni har inte fått någon tidshorisont alls liksom, angiven för? Nej. William, Håkan har ju pratat inför säsongen om att Blåvitt ska gå för topp tre, att man har material för att utmana om topp tre. Tycker du att det är rimligt att prata på det sättet nu när den har fått fyra raka förluster? Bör man revidera den bilden och sikta in sig på något annat? Vi tog den diskussionen innan vi gick in i serien. Vi pratade om det en eller två veckor innan serien börjat. Vi som grupp känner att vi behöver diskutera den målsättningen och landa egentligen i att vi pratar mer om prestationsmål och processmål och pratar om hur ska vi få till ett hållbart spel över tid och bli så bra som möjligt. Så att vi internt pratar inte så mycket om just den målsättningen, utan vi har satt upp processmål som vi jobbar efter i gruppen. Thomas, den här mittfältsrotationen, är det någonting ni ser spela på sikt eller vad det är för dagens match? Det får vi se. Det beror lite på alltså, vilka vi möter, vilka spelare som är i form precis som vanligt. Det är liksom inga större justeringar. Så att det kan vi säkert få se fler gånger. Säkert från start eller hela matcher. Och hur är det med Bezal Savic som fick en tryckare mot tinningen så du sa? Ja, jag har inte pratat med honom efteråt, men han spelade ju vidare så att de gav klartecken. Så att den tog nog hyfsat lyckosamt i varje fall. Har vi några fler frågor? Då säger vi tack för idag.